Ja, kungen över alla är under fredens gröna höjd. Jag har nått upp till högsta topp, men ännu är jag en nöjd. Jag vill ju bli en man, en människa, och kunna allt ni kan. Jag vill ej längre apa mig, jag vill bara vara en man. Och obedo, jag vill ju vara som du. Jag vill ju som du. Trasiga tältet i bakgrunden, det är jävligt snyggt. Roligt. Är det bra att göra så, eller? Ja. Vill du skjuta på något? En burk eller något? Har du druckit upp kola? Annars så ställde jag ju sådana... Jag är inga konstigt tog. Du är till i mina drömmar små.